Kenta, vi ska vända tillbaka till det som hände i andra perioden, alltså där det finns en rad scener, sekvenser där du hade starka åsikter om framförallt det första målet i matchen. Ja, jag såg ju direkt att han ryckte upp handen eller armen när Pierre Jonssons klubbla blir bort, alltså de slashar av den, då rycker han armen och sen gör de mål och då ändrar han. Det är min uppfattning, nu ändrar han. Så får det inte gå till, tycker jag. Hur upplever du situationen? Du kan, har precis möjlighet att se det här igen i repris. Ja, jag har samma uppfattning igen. Jag tycker det är rött kort på Morgan. Och det får inte gå till på det här sättet, helt enkelt. Det är ganska solklart vad man ser. Hur man kan ändra ett domslut på det sättet, det tycker jag är pinsamt. Vad upplever du, Tommy, som står på den vinnande sidan i den här sekvensen, så att säga, när du ser bilderna igen? Titta på armen, den är inte uppe än. Där kommer den. Jag tror han har klubban. Helt solklart. Nej, jag håller med. Det är inte korrekt. Men jag tycker väl att det jämnar ut. Så jag tycker att strax före deras mål så är det en utvisning på en av våra spelare. Så att, Ja, men det är skillnad om man gör ett fel beslut. Men här ändrar man beslutet och det blir förödande. Det är så får det inte gå till, helt enkelt. Vad får du för förklaring då, Kenta? För först så var de ju fram och pratade med dig och sen så vänder de i ryggen till. Vad säger de, domarna? Domarna säger att han har redan en utvisning på Pierre Jonsson, vilket att han inte hade, det ser vi tydligt här. Och det är upprörande att se det igen, och jag tycker det, ja, snackar vi avstängning på spelare så tror jag att domaren var över, jag tror inte han sover gott. Menar du att du skulle helst se att han inte dömer? Nej, men det får inte gå till, man kan inte göra så här. Fan, vi håller på och tränar och spelar och kämpar, spelarna ger allt och så kommer ett sånt här domslut, det får inte hända. Ja, vi ska få komma tillbaka där, Åke, men jag har en... Tommy, du är lite inne på att det händer andra saker vid sidan om. Ja, man får ju ibland en känsla att domarna, nu när det blir så här, att de sen inte riktigt vågar kliva in i andra situationer. Hur upplever du det, Tommy? För var någon där med Johan Larsson bland annat precis efter det här läget att bli 5-3? Alltså, hur känner du i båset i det läget? Nej, jag känner likadant som om du har den uppfattningen, men, och det vet jag i och för sig inte, men jag upplevde också att man blir lite feg faktiskt i de situationerna. Det är i alla fall hur jag upplever det. Ja, Tommy, för du var också väldigt upprörd efter signalen för periodvila. Så ville du ha ett snack med domaren också. Vad var det då som du ville snacka om? Det var väl det att man, som vi är inne på här nu, att vara konsekvent och liksom... på något vis, jag får en annan respekt för dem om de är konsekventa i sitt agerande där ute. Så att, jag tycker att det är såklart. Det är en oerhörd skillnad på att ändra ett domslut på grund av att det blir mål. Så, alltså det måste vi skilja på. Sen kan vi ha olika uppfattningar om det är utvisning eller inte. Men när man redan har höjt upp armen och det är en solklar avvaktande utvisning så åker armen ner för målrörelse. Alltså jag tycker det är under all kritik. Kenta, upplever du att den här situationen är matchavgörande? Det är en jobbig situation. Alltså jag tycker det får inte gå till på det sättet. Sen är vi naiva vid 2-0-målet, men det var en jämn match och det kanske var det som avgjorde det här. Men det gaddar upp inför sista, så att vi sa det. Jag får ta på mig det, jag måste lugna ner mig, men spelarna sköter på ett bra sätt, tycker jag. Hur menar du naiva vid 2-0-målet? Nej, men att vi går ju boom, det blir en 2-1 över hela banan från mittlinjen, så där får vi skylla oss själva. Men det var ändå första målet som är ganska viktigt i det läget av matchen.